Så, då börjar vi måla lite grann här. Jag har redan varit på andra sidan här och tagit lite kanterna, innekanter och sånt. Och ja, det har kommit lite grundfärg här till och med på några av de fläckarna som är metallrena nu efter slipandet. Jag har ju dock kvar här på framsidan. Jag har precis vänt på dörren. Nu gäller det att den är ren, fettfri och att man inte sprutar någonstans där det inte ska vara då, till exempel på rutan och sånt då. Så kommer inte bli en komplett målning här nu, men vi lägger på lite på de fläckarna som behöver lite extra kärlek, som där det är plåtrent, lägger lite grundfärg där. Ska vi se så vi inte får färg på kameran heller här kanske. Så. Då lägger man ju det som kallas för dammlagret, tror jag. Alltså det som ska vara som en dammhinna bara, eller fäst. Det är ju mer till för att färgen ska fästa. Och om man direkt öser på med färgen nu så kommer det ju börja rinna. Och det ser ju för jävligt ut. Så att bara en liten lätt dusch här som absolut inte ska täcka. Jag är redan för ivrig här kanske och lägger för mycket. Men något så, klibblager heter det här första nu då. Så det ska bara få fästa lite på ytan. Och så ska det klibba fast nästa lager sen då som man lägger, som kanske har en större chans att täcka då. Klibblager och sen följer man upp med täcklager. Och då kan man ju köra 2 eller 3 vänder sen då. Och då gäller det ju att inte spruta på så mycket så att det börjar rinna. Då har man gjort bort sig. Och sen när man håller på med grundfärgen så här, så är det ingen idé att lägga för mycket utanför det området man ska täcka heller. Ser fortfarande lite rinnigt ut här på de metallrena ytorna. Det är ju där färgen har svårast att fästa. Och resten av ytorna här är ju ganska matta, så men vi kanske ska slipa lite till på dem innan vi lägger de stora täcklagren här. Så färgen verkligen får en chans att bita sig fast. Gäller det ju inte slipa för grovt papper bara så att man får reper. För då kommer det ju synas igenom sen när man lägger på lacken också. Så ser om vi vågar lägga på lite till här. Nu tänker jag lägga mig och krypa på golvet. Och måla där längst ner. Vi återkommer väl när vi ska göra den stora målningen här. Så, jag kan inte hålla mig. Jag har preppat lite grann här. Jag har slipat här lite nu först med 400 papper. Och då är det viktigt att man tänker på att ta sådana grejer som är runt låsen och runt dörrhandtagen extra noga där då. Så att där det kommer skavas av lätt färgen. Så att man verkligen ger det chans att fästa där. Jag har ju provsprayat den här på bilen också då, på ett skadat område, för att jämföra färgen, och den här färgen matchar ju, men bilen är ju väldigt, väldigt, väldigt matt, så att det kommer ju synas vilka områden som är nymålade och vilka som inte är det, men det ser ju väldigt mörkt ut här och nästan väldigt likt vilken färg dörren var i från innan. Men jag hoppas att den blir kanske lite ljusare när den får torkat lite grann. Så jag målar inte på de här röda ännu. Då behöver nog torka lite mer innan det är dags att måla över dem. Så ser vi till att lägga inne i skålen här då för dörrhandtaget först, för att det kommer ju utanför också. Hade man tagit utanför först och sen försökt få in i skålen, då hade det börjat rinna på ytorna utanför.
kan man väl egentligen köra längre här, men nu lägger jag ju bara på lite grann så att det får fästa här nu, första lagret. Det ska ju egentligen vara ett klibblager här nu, så att nästan ingen färg, utan bara lite damma på lite. Så. Börjar det likna något? Ja, det var ju roligt, men ja, vi har ju våra grundmålade områden, de får torka till sig ordentligt innan vi målar över helt. Så. Så, ja, men lite ljusare blir den väl ändå. Och sen får man ju jämföra i dagsljus då. Det är svårt i sådär lysrörsbelysning att veta vad det egentligen är för färg. Lägger lite extra mycket här vid, eller inte mycket men fler gånger här vid nyckellåset och handtaget och så, för det. Där är det ju bra att ha färg till godo så att säga, den kommer ju skavas av. Men ja, får man bättringsmåla senare. Jag fortfarande inte tål riktigt på grundfärgen där, den har inte torkat så. Så, får väl nöja mig där ikväll. Låta alltihopa torka här nu så blir det målning på riktigt sen. Det syns kanske inte alls på kameran att den har skiftat färg lite granna. Kommer få polera resten av bilen sen och hoppas att den kommer upp i lite närmare glans mot detta. Här är ju den som dörren som är klar nu då i princip. Här uppe ser det lite för jävligt ut, men det här kommer ju ändå täckas av en list. Så det orkar jag inte bry mig om. Däremot vet jag inte om man kan se här. Jo, men där kanske man ser lite grann på kameran. Här är det ju slipat då. Och ja, det är reporna från 400 sandpappret syns ju alltså genom lacken. Så att det gäller ju när man slipar och inte har för grovt papper. För då kommer det synas sen när man lackar på här då. Och ja, det är inte ute efter något perfekt resultat, så att det här är väl okej ändå. Får vi preppa den andra dörren här också. Tvätta först då och sen måla. Vi får väl slipa lite grann också. Det finns lite rostfläckar även på den här dörren. Där igen till exempel. Men det finns lite skrymslen och vrån också, så att får slipa lite grann och så. Och jag ser det snöar är det här nu då. Börjar man gräva efter rost så kommer det ju fram mer och mer. Och så här har jag försökt gräva bort massa spackel då och slipa upp det jag kommer åt här bakom. För här i växer ju rosten då. Så vi får se. Kanske hade varit bättre att fixa sig ett par andra dörrar. Men nu var det de här jag hade. Det var de bästa jag hade och
Ja, det här skulle behöva göras i ordning och spacklas upp riktigt sen då när det, men nu är tålamodet begränsat så att nu tänker jag nog bara ta bort den dyngan som är här och försöka få bort så mycket rost som möjligt. Och sen måla med rostskyddsprimer över och sånt där och få på lite färg. Så här kan man ju kanske, om man orkar, bättra sen när dörren sitter på bilen. Det här är ju framsidan på underkanten då. Nu är dörren upp och ner på för de som inte såg, la märke till det. Så det här är underkanten på dörren och här är ju ett väldigt rostutsatt ställe på de här gamla Volvosarna eller kanske på alla bilar. Gör vi rent här och rostskyddsprimrar så kan vi ju kanske spackla över och måla vid ett senare tillfälle. Det viktigaste är väl att slipa bort rosten ordentligt och få stopp på den någorlunda. Inte bara dra över med spackel. För då går det åt helskotta. Då rostar det som bara den sen. Så vi fortsätter slipa bort spackel och tvättar vi av det här sen. Så, vi väntar på att batterierna laddar lite på skruvdragaren här. Jag har lite svårt, alltså ju mer man jagar den här rosten ju mer hittar man ju då. Så att det börjar med en liten fläck i ett hörn och så går man nästan hela varvet runt sen. Här har vi då slutresultatet efter tvättning och rostslipning och borttagning av klet. Som ni ser, det är ju en del rost kvar. Framförallt här inne i dörren har jag inte tagit, men det är ganska mycket borta nu i alla fall. Här kunde det sett bättre ut kanske. Här ser det sämst ut. Här ser det lite bättre ut. Finns fortfarande rost kvar, men det här är vad tålamodet räcker till. Och har torkat av lite granna här. Tänkte skjuta på lite rostskyddsprimer här nu. Så ser det ut i alla fall innan rostskyddsprimern. Och ska vi se här på baksidan då. Jag har tagit lite på kanterna på dörren och här var det ju massa småjack som gick hela vägen in, så det var ju jättedjupa och de hade ju synts jättetydligt. Så här har jag slipat ner och så vatten. Eftersom dörren var våt så våtslipade jag den här när jag ändå hade våtslippapper. Och likadant här på den här fläcken då. Här var det ju rost och det här är ju borttaget rosten. Tog jag bort färgen hela vägen ner till kanten här och sen har vi våtslipat de här kanterna här då så att det ska vara lent och fint. Men känna så här med fingern så att det känns lent. Annars kommer det synas. Och det här kanske kommer synas det här också, men ja, det är så mycket som tålamodet räcker till just nu i alla fall. Så nu blir det primer på detta så det får stå och torka. Så då har vi en lite snabb recap här då. Här har jag nu då, jag har målat här i underkant på dörren. Både primrat och målat från baksidan här nu då. Och lite ner här på framkanten också. Sen har vi slipat hela dörren då, våtslipat den. Känner man ju med fingrarna på så här. Så att det känner man minsta lilla med fingrarna så kommer det synas sen. Så att det är bara våtslipa. Har primat lite där också där rostskyddsprimer där på. Det blev metallrent då helt enkelt. Och ja, slipat lite här uppe också. Så den här dörren är väl redo att maskeras lite här då. Det här fönstret får vi maskera. Det här tänkte jag försöka hissa ner. Ta reda på vilka av kablarna det är som skickar ner fönstret. Kopplar det till ett batteri bara helt enkelt. Hissa ner det. Så är det mindre chans att få färg på det. Så tänkte jag dema lite här nu då. Nu är det ju dags att måla utsidan på den här dörren. Så jag behöver skicka ner den. Den här kabeln är ju klippt här i dörren. Så ja, vi kopplar ett batteri här för att hissa ner den här. Och då är det den bruna kabeln och den röda kabeln som kommer gå rakt igenom när switchen är så här neutral. Och här är ju en kontakt också då som man kan bryta och koppla det kanske direkt på. Men jag kommer koppla här på mina kablar. De går ju, den bruna och den röda här går ju upp till switchen här borta. Så det är en av de här röda och den bruna här som går igenom när switchen är i neutralt läge.
Och sen går den röda och den svarta då tillbaks hit. Och den här kontakten går ner till själva fönsterhissmotorn då. Så att man tar helt enkelt, jag har lite fel färger här, jag har 12 volt från batteriet i den blåa här. Och jo, minus på batteriet på den svarta. Så jag sätter den mot så. Och då går hissen ner. Så alltså 12 volt på den röda. Och minus på den bruna kabeln här då. Så går batteriet ner, eller fönstret ner. Och vänder man på dem då så går det upp igen då. Så. Så att det var väl den demonstrationen ifall någon har användning för detta. Nu tänker jag skicka ner mitt fönster i botten här. Där var vi längst ner i nedersta läget. Har vi fortfarande lite fönster kvar här så. Jag vet inte, det gick väl inte se någonting men. Yes, så gör man om man behöver koppla fönstret. Och det finns ju elscheman att tillgå på den här. Men ja, det är kanske enklare att se någon annan göra det. Så, det var det för nu. Så nu första här är det ju klibblager. Så här ska man ju lägga väldigt, väldigt tunt då. Det är ju väldigt lätt att det börjar rinna här på första då. Så gäller det att inte lägga på för mycket färg utan bara blåsa över lite snabbt. Det behöver inte täcka. Utan bara på med färg på ytorna. Och så kör vi gärna de mest svåråtkomliga först då. För det kommer ju komma färg på andra ställen. Och hade man lagt där redan först så hade det börjat rinna på de ställena. Skippar i bortre hörnet där, för där har jag ju lagt rostskyddsprimer som inte riktigt har torkat. Den behöver nog torka. Och vi kommer väl dra över den här dörren till. Nu ser det redan, tycker jag, ganska bra ut här. Men vi får nog lägga ett lager till ovanpå detta sen. Planerar jag i alla fall så. Vi går runt på lite lister och sånt längre upp här. Så, då har vi gått runt här. Här under dörrhandtaget lyckades vi få till lite rinn. Och det är bara att låta det torka som det är. Där har vi lite rinn också. Jag vet inte om det går att få med det på kameran. Men där har vi lite rinn. Kanske syns. Det är bara att låta det torka. Gjort det gjort. Och får vi slipa ner det sen då. Så att det blir plant igen. Och så får vi ju måla en gång till. Men det var ju inte planen att detta skulle vara the final lager här så att säga på färgen. Men tycker det ser ganska bra ut redan nu. Bortsett från rinnet då, det var ju onödigt. Det är ju mer arbete, slipa ner och hålla på där då. Det hade varit mycket bättre att lägga mindre färg. Men man blir lite ivrig med de här grejerna. Det är roligt att spraya som sagt. Så. Ja, vi får se hur det blir när det torkar. Där tror jag vi har lite bubblor också. Kanske vi får slipa lite där också. Men vi låter det torka så kommer det synas ännu tydligare i alla imperfections vi har med oss sen innan. Det är ju som sagt så att allt som inte är perfekt innan kommer ju synas väldigt mycket tydligare sen. När färgen är på och det är blankt och ska vara blankt och fint. Eller
Man har en blank färg men en oregelbunden yta, så att i ljusstrålarna då, framförallt om man är ute i dagsljus, så syns det ju jättetydligt. Lite svårare att se så här, det är lysrörsbelysning i ett garage, men det kan synas där också ganska tydligt. Så. Ja, hur ska man göra då nu när man pausar det här? Då gäller det ju inte bara att ställa ifrån sig färgburkarna och gå därifrån. Utan man vänder burken upp och ner på. Håller den helt upp och ner på. Så att röret som är i burken suger luft. Och så håller man munstycket inne tills det bara kommer luft ur det. Då har man ju rensat munstycket. Så... Det gäller ju att man inte skakar eller rör minsta lilla, för då hoppar det upp färg i och börjar sugas ut igen då, om man har en ganska full burk som vi har nu. Jag vill se här om jag lyckas visa någonting på bild. Där hör man ju ganska tydligt på ljudet också att den sög luft. Och då är munstycket rent och kommer inte torka igen. Så kan man ställa undan burken så kommer den funka igen. Så, då var det bara att låta det här torka. Nu gäller det också att se till så att det inte blåser in massa skit här och sånt. Så man ska ju måla i välventilerat, men sen är det ju kanske bäst att stänga när man går härifrån. Så att det inte börjar yrla upp damm och grejer på, för då fastnar ju det i färgen. Och då får man slipa, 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 slipa. Inget roligt. Så, då var dörren målad här. Kanske borde ha målat... några fler lager egentligen så, men dörren var ju blå redan från början, så att det var ju mest för att få den att skifta lite i färg då. Så att det blev en annan blå, så att det får räcka med de lager som är lagda här nu. Det kommer inte matcha bilen så himla bra ändå, eftersom resten av bilen är väldigt matt. Men ja, det är åtminstone samma kulör som det var original i alla fall, så att någorlunda matchar det kanske. Mer än att inte göra någonting. Jag kan väl passa på att visa här lite grann då framskärmen. Som jag inte kunde hålla mig och bara dammade av lite snabbt och sen målade. Och hoppas det syns på videon också att det blev ju inte bra alls. Man ska inte ha så här bråttom. Den här skärmen har jag målat flera gånger innan och övat på. Och varje gång har jag sagt, jag ska inte ha så bråttom och dra igång med sprayburken. Men det är så roligt att spraya, så att det här kommer jag väl få slipa ner igen då. Lägga en jädra massa tid på att slipa det för att få det helt plant. Och målaren ska göra ett försök till. Det är jädrigt noga att det är helt rent innan man lägger på färg här då. För annars så blir det så här knastrigt och jäkligt. Och det vill man ju inte ha. Då syns det ju verkligen att man har stått i garaget och grejat så. Då är det bara backa och göra om, och inte bara backa, utan då fick man ju våtslipa hela den här skärmen också då. Och känner man så här fram då, för man kan ju inte riktigt se. Fingrarna är mycket bättre än ögat här då. Och det finns ju lite märken i den här skärmen. Framförallt här. Det här behöver ju spacklas. För att bli bra, men... Det här är något märke också. Det kommer synas när det är lackat sen. Jättetydligt kommer det synas. Men ambitionsnivån är väl att det ska se bra ut i stora lag här. Så att några märken må väl vara hänt. Får man väl, om man orkar, ta tag i det här i efterhand och sen bättringsmåla ovanpå det då. Men jag vill inte att hela skärmen är knottrig i alla fall. Så att nu har vi våtslipat. Nu gäller det att göra det här ordentligt. Jag tror att det här är ju lite sånt damm från våtslipningen kvar då. Det är nog inte hela världen. Det binder väl upp det. Men det är väl möjligtvis som det påverkar färgen. Vi ska ju spraya den här i en ljusare blå nyans än vad den var innan då. Så.
Så. Det blev väl inte helt toppen detta, för det var ju lite dåligt med färg kvar i burken här. Men nu är det lite färg på den här skärmen igen i alla fall. Vi får väl dra över det kanske med ett lager till här. Det blev lite granna och förhoppningsvis blir det inte allt för knottrigt. Det är ju risken. Det är ju, kan man ju märka framförallt kanske när man är för långt ifrån med färgburken, att det är som att man har skjutit på bara ett knotterlager. Det måste ju bli lite färg som flyter ut och täcker för att det ska bli liksom plant och blankt. Annars får man bara en knotteryta. Det kan man också se. Risken här är väl nu att det också blir dimmigt som bara den på skärmen då. För jag sköt ju kanske ganska mycket luft och inte så mycket färg emellanåt. Så att här uppe till exempel kommer vi nog ha en sån här där det är helt molnigt på skärmen sen. Men ja, det blev ju lite färg på skärmen i alla fall. Och jag hoppas att det åtminstone blir plant, så att vi får lägga på ett lager till sen. Här nere blev det nog tillräckligt i alla fall med färg. Det var lite svårare här uppe eftersom skärmen ligger ju ner lite grann. Och då behöver man vinkla burken för att komma tillräckligt nära med munstycket. Men vinklar man burken så var det inte tillräckligt mycket färg kvar för att den skulle suga färg då. Så ja, det blev pest eller kolera där. Men vi tar ett nytt lager med en ny sprayburk här ovanpå. Det är bra med flera lager färg så. Så, då går vi på med nästa färg, burkfärg här då. Det gäller att se till att färgen täcker ordentligt då, så den flyter ut nu. Så vi slipper all dimma. Samtidigt som man får inte lägga på för mycket, för då börjar det rinna. Det är en svår avvägning här då. Ser ganska okej ut. Lite svårt att se här. Ljuset. Jag får titta lite olika vinklar. Inte bara nöja sig på ett ställe utan gå runt lite granna. Så, och där ser det väl ganska bra ut, så där tänker jag nog nöja mig.